klippa ihop det sen. Ja, det är bara för att man ska kunna se konstruktionen av hur det ser ut inifrån. Normalt sett hade vi redan vi med oss då, när vi är ute. Passa sig till den omgivande temperaturen för att ge så bra bild som möjligt. Vill du prova? Nej. Klart du ska prova! Nu får du passa på! Det är ju skitball. Det är ju det senaste i dataspel. Ja. Att det är real. Ja, ännu bättre. Ja. Alltså nu fastnar de där. Första springen ska jag följa. State of the world.